åker ut mot Eriksson. Och så skott av Lennström och retur i mål. 1-4. Reducering. Henrik Larsson är där framme. Det blev det inte. Berglund kan komma istället här före från Skogan. Lennström droppar den vidare i cell tillbaka mot Lennström. Det är så vackert spelat. Ja, vilket mål de gör. Kvittera. 50 sekunder kvar av den första utvisningen. Den på Pierre Gustafsson. Ja, de borde ju komma till några skarpa lägen. Visst, där sitter den, där ringer det och det är Theodor Lennström.
sen plussar vi med några sekunder ytterligare och hamnar på 19 och 43 när Theodor Lennström